1. 2. Kör! Starten har gått i kvällens skönelopp. Till ledning går det till Carlos Madonna. Glad för 6. Beas Lucille för 10. För 13. Last Crown för 5. Apple Action och för även för 7. Mountain Smoke. Vi har i täten 1. Carlos Madonna. Närmast följd av 3. Felicia. Invändas som tredje följer 2. Melissa Girl. Galopp för 8. Rihanna Gel. Vi har fram via tredje spår. En avancerad 10. Roxy Ellen. Vi har med i andra spår där 4. Gösterus Love. Med också följer 9. X-Ray. 1. Carlos Madonna i täten. Börjar halvvarvet till 17,4. Får nu andra spår 10. Roxy Ellen. 10. Roxy Ellen pressar. Och övertar ledningen är 1500 meter till mål. Följs då närmast av 1. Carlos Madonna. Vi har sen 3. Felicia. Vi har först i andra spår 4. Gösterus Love. Invändes av fjärdes följer 2. Melissa Girl. I andra spår ser vi 9. X-Ray. Vi har på innerspår som 5:e häst 14. Ella Ruda. I andra spår där 15. Nerida. Där följer 12. Marta Lou. I andra spår följer där 11. Vira Virkon VF. Vi har ett varv som baseras på 16,9. Vi har med också i klungan 13. Vi har med 5 Apple Action och 13 The Last Crown. Ut på slutvarvet med 10 Roxy Ellen i tät. Följs i ryggen av 1 Carlos Madonna. Först i andra spår 4 Gösterus Love. Invänder som tredjes följer 3 Felicia. I andra spår följer sen 9 X-Ray. Vi har en avancerande 15 Nerida. Med i avancemang följer 11 Vira Virkon VF. Vi har också med i spåren 5 Apple Action. Drygt ett halvvarv till mål här för ledande 10 Roxy Ellen. Upp som andra är 15 Nerida. Vi har kvar lyck på redan 1 Carlos Badan och fram i tredje spår 11 Vira Virkon VF. Vi har efter en lucka 3 Felicia och 5 Apple Action. Mitten av slutsvängen för 10 Roxy Ellen. Fram i tredje spår har vi 11 Vira Virkon VF och i andra spår 15 Nerida. Ryck på ledaren följer 1 Carlos Madonna, men in bara på loppet är 10 Roxy Ellen. Vi har 15 Nerida, vi har längre ut i banan. Har vi galopperande 11 Vira Virkon VF, men jag på innerspå 10 Roxy Ellen. Närmast följa 15 Nerida, vi får 10 Roxy Ellen. Diskvalificerad nummer